Vi ska spela en låt som heter Taste My Fist från Spacking Hour-plattan. Och i Taste My Fist har vi tagit en låt från min skiva Freakator, The Roadless Show, som heter Chopstick Pookie. Och nu ska man hänga i gitarren där och spela med kinesiska ätpinnar. Och herrejävlar, vilken dramatik det kommer att bli på scen. Så håll i hatt och briller, som man säger i Köpenhamn. För nu, nu jävlar i huset blir Oscars nomineringar. Crushing on you. I'm a sportsman, I'm above the law. My mission in life, Dr. Mark the versus the jaw. I travel around the world in my passion for the ball. Making sure it looks like I got no brain at all. That's not true, cause I can count to four. And I beat you with a baseball bat in my private war. Solo för med min lilla mun, med mitt spott och mina tänder och min tunga. Men på vägen ner hit så stannar vi för att tanka i, vad fan är det nu har plats i, Halmstad. Och jag har en jättestor fransk brukshund som heter Maja hemma. Och jag blir så glad att jag hittade en dogshop som sålde jättetjurpenisar till min hund Maja. Jag är själv vegetarian, men hon tycker jättemycket om tjurpenisar i gigantisk format att äta på. Och då slog det mig när de låg så nöjt i baksätet. Jag funderar, alltså innan hon äter upp dem, vore det inte intressant som någon sorts
fake death metal konsert. Jag kommer ihåg när jag såg på Morbid Angel när jag var 15 år. Jag ville att de skulle bita sig och blodet skulle spruta och så vidare. Men en sorts variant att se om man kan spela med den gigantiska jättetjurmuskeln som en sorts chopstick pogi. Vore inte det oerhört intressant, speciellt som jag är vegetarian själv. Ska vi ge det ett försök? Eller vad säger du, Ronny? Ja visst, en sekund, jag ska hämta den gigantiska pjäsen. Den är till och med inplastad. Titta här, tjurmuskeln, helt naturgodis dessutom. Torkade näringsrika tuggdelar av nöt, helt utan tillsatser. Det är lite, jag har fått ens upp tjurmuskeln, helvete. Det är väl lite intressant. Så. Här har vi alltså en livslevande tjurmuskel. Helvete vad den stinker. Vi ska se om det går att köra lite chopstickling. Äter. Tack ska ni ha, det var världens första tjuvmuskel death metal konsert. Det stinker alltså skit. Jag var tvungen, jag tyckte det var så jävla opassande på något sätt. I alla fall, jag ska trigga Björns death metal böcker. I vilket fall som helst så tänkte jag spela lite trumsolo för när jag var lite gosse och bodde i Olofstorp utanför Göteborg. Så trummade jag på allting som fanns. Jag trummade på min lärarinna Eva Bäckman, jag trummade på min mor, jag trummade på min far. Jag trummade när jag satt och läste vad det nu var för någonting med på toaletten. Jag trummade när jag var instängd i badkaret eller vad man fan är instängd i när man är 15 nu. Så jag upptäckte att alla hatade mitt trummande trots att jag tyckte det var så jävla bra själv. Så att jag började sakta men säkert konstruera trumset inne i min eklundska jättemun. Och baskaggen består av min tunga. Får vi göra en baskagge? Jävlar vilken baskagge! Spottet är hi-hat och cymbalen. Herregud vad professionellt. Och virveln består då alltså av tänder och pukor och sådär. Så, och det här är oerhört delikat, det låter nästan ingenting. Så ni får verkligen lyssna med era små gosiga öron för att kunna höra detta enorma trumsolo. Goody goody! Goody goody! Okej, är ni beredda? Så oerhört fånigt och kletigt de hade dessutom för att bara spela blues efter det.